Sanna Issa. Ja, imorgon så åker jag ju till ridläget hos Nikolaj Ropans gård. Och jag och Ida åker dit. Ja. Mm. Men jag ska visa min packning. Det är mycket man måste ha med sig nu. Ridutrustning, ridkläder, vanliga kläder och massa sånt där. Vi börjar med ridkläderna. Då tar jag med mig en mörkblå piké. Och sen så en sammanfast svart. Sen så tar jag med mig en trekvartsärmad grå tröja. Och sen så tar jag även med mig en t-shirt. Som är blå och röd. Den här tröjan. Ridtröjan. Mörkblå, röd och vit. Så har den ett litet märke där. Och sen så tar jag med mig en mörkblå. Vanlig tröja. Så har den typ något märke på sidan av ärmen. Sen så tar jag med mig min sån här gråa och blåa tröja. Det är en hoodie. Jag vet inte vad ni kallar det. Ja. Och sen så ser det ut så där bak. Ja, ni kanske känner igen den. Och sen så den sista tröjan jag tar med mig. Det tröjan då är den här. Svartvita tröjan. Så ser den ut så där bak. Alltså jag tar med mig ganska mycket ridkläder eftersom jag vill inte gå runt och stinka i samma ridkläder hela tiden. För jag tror ni att ni fattar liksom. Så tar jag med mig min sån här ridjacksväst eller vad det nu kallas. Nej, den är mörkbrun och sen har den så här gröna detaljer så här på dragkedja och fickorna. Så har ni ett sånt märke där. Sen så tar jag med mig min ridjacka. Den ser ut så. Den är figursydd men det syns inte. Men ja, den. Sen så tar jag med mig mina röda ridbyxor. Och mina svarta ridbyxor. Jag tar med mig två stycken eftersom att liksom, för man blir genomvåt första passet. Så har man ingenting att klä på sig sen. Och sen så tar jag med min keps helt klart. Den här kan jag inte leva utan just nu, känner jag. Peace. Nej. Sen så vanliga kläder. Så tar jag med mig 3 par shorts. Ett par vita, ett par svarta och ett par vanliga. Sen tar jag vanliga, så enfärgade linnen. Så tar jag med mig ett svart linne. Och 2 gråa. Tar med mig vanliga linnen också så här. Lite så här fina linnen eller vad man säger. För man typ ska hitta på någonting roligt så här på kvällen eller någonting. Så kan man till exempel ha den här. Den hade ett nät över sig, men jag tog bort det. Denna. Alltså jag tar med mig det lite vanliga så här. Man vill ju inte gå ut i ridkläder hela tiden. Det ser ut så. Så tar jag med mig en vanlig sån här tröja som också knar när man rider. För man vill. Rödvit. Och sen så tar jag med mig 2 cardigans. En beige och en svart. Jag tar med mig vanliga strumpor. 4 par. Jag tar med mig 5 par likadana ridstrumpor och 2 sådana ridstrumpor. Badkläder. Och sen så underkläder, fast det visar mig inte på YouTube. Jag har med mig en handduk. Skönhet, eller om man nu ska kalla det. Där har jag redan packat ner min väska här. På ridläget vill inte jag gå runt och stinka. Det tror inte jag att någon vill. För man blir svettig på passen och sådana grejer. Men då har jag med mig rejäla produkter så att jag kan hålla mig fräsch och så. Men då tog jag självklart med mig ett schampo. Detta är från Amika. Jag tar med mig ett balsam från Amika. En deodorant helt klart från Nivea. En makeup remover från Garnier och en toner från Garnier. En body mist. En hand sanitizer. Handsprit heter det på svenska. Torrschampo. En mini hårspray. Hårparfym. Så tar jag med mig bomullspads. Så här är liten necessär. Så tar jag med mig några borstar. Då tar jag med mig en sån här borste för att jämna ut mascaran. Jag tar med mig ögonfransbörjare. Sån här stipple brush. Och en ögonstyrsborste från Elf. Och en pinsett. Så här i har jag smink. Jag tog med mig lite smink eftersom att det är ibland, då får jag så här mina utslag eller vad man ska säga. Alltså jag blir jätteröd och så. Just nu har jag inte så jättemycket rött här på kinderna och så. Men ibland så blir det bara pam liksom. Och då måste jag nästan kunna få täcka och sånt där. För jag, ja.
Men då tog jag med mig en Garnier dagkräm, tofsar, hårnålar, ögonkräm som tar bort mörka ringar, en ögonskugga, ser lite fin ut på kanske någon kväll eller någonting. Ett läppstift, eller detta är som en läppbalsam med färg från Too Faced. Detta är läppglanset från Elf. Vad heter det? Jumbo Lip Gloss Stick. En vattenfast mascara, icke vattenfast. Läppbalsam helt klart. En concealer och en foundation. Foundationen kommer jag bara använda när jag får, ifall jag får så här utslag och sånt på huden. Som, ja, ni märker, jag har väldigt känslig hud och så. Sen ska jag ta med mig tandborste och tandkräm. Men det är, jag måste kunna borsta tänderna imorgon också, på morgonen. Så jag packar inte ner det än. Ridutrustning. Då har jag med mig mitt ridspö. Det är mörkrött. Jag har med mig min ridhjälm. Så har den så här blå, vit och röda diamanter på. Min ridväst, fast nu är den, jag väntar ut och in. Så då blir den plattare och lättare att bära med sig. Ett tips till er som har en sån här hudväst eller vad det är. Ridskor. Ridhandskar. Ridstövlar. Ridstövlarna kommer jag ha på hopplektioner. Sen ska jag med min kudde, men jag ska sova ikväll också. Så jag lägger i kudden nu. Jag ska ha med mig mina solglasögon. De måste jag ha med mig. De ser ut så här. Det är så här, jag är jättekänslig mot ljus. Jag får jätteont i ögonen när jag går ut och så. Så jag måste ha dem med mig. För annars får jag jätteont i ögonen. Jag känner det nu. Jag sitter lite längre, eller långt ifrån fönstret. Men jag börjar redan få ont i ögonen liksom. Ah, det var skönt att ha dem här på sig. Ja! Och sen så ska jag självklart ha med mig mobilen och min mobilladdare. Men jag måste ladda mobilen ikväll. Men det var nog allting jag ska med mig. Så hoppas ni är med den här videon som ni ville se den. Men som sagt, jag ska vara borta i en vecka. Till lördag. Tror jag. Lördag nästa vecka tror jag. Jo, lördag nästa vecka. Mm. Jag har filmat massa olika videos som kommer läggas upp en varje dag av sig själv, för jag har ställt in det. Så ni kommer kunna få se videos. Ja, men hoppas jag att ni är nöjda med den här videon, så hörs vi. Hejdå! Och förresten, jag ska försöka kunna blogga där. Jag vet inte för man internet eller någonting, men jag ska försöka blogga där. Hejdå!